Hej Martin! Nej men tjena Martin! Trevligt att ha dig här. Ja, trevligt att vara här. Ja men vad ska vi hitta på för någonting? Alltså det händer så mycket på marknaden just nu. Och därför så tänkte vi spela in en serie med lite olika avsnitt där vi förklarar lite olika tekniska bitar och dessutom kommer vi ha ett blogginlägg till varje video där vi då går in lite mer detalj än vad vi kanske sitter och säger just här. Jag tror det här kommer bli jättebra. Ja, verkligen. Vad roligt Martin, nu sitter vi här igen. Ja, jättekul. Ja, och idag ska vi summera lite det vi har pratat om innan, men titta på lite nyheter också. Så vi har ju tidigare pratat om Copilot Plus PC, så vad det är för någonting. Vi har också pratat om Intels processorplattform, Japp. AMDs processorplattform Japp. och Nvidias grafikplattform. Om vi summerar lite kort de tidigare filmerna då, vad kan vi säga då? Ja men absolut. Vi har ju pratat mycket om Copilot Plus PC och hårdvaran kring Copilot Plus PC. Nu har vi ändå liksom fått ut de här maskinerna till en del kunder. Jag har varit ute och intervjuat, hört vad de tycker om maskinerna. Det har ju varit liksom olika ledord sådär som ett energieffektivitet, säkerhet, prestanda. Och när vi har kollat på det här hos kunderna så är det just den här batteriförbättringen. Det gillar ju kunderna. Och det är ju en avsevärd skillnad mot föregående generation. Och sen när vi tänker på prestandan, då kanske kunderna så här, prestanda omsätta det i så här fart eller någonting. Nej men det är väl inte det man tycker, utan det man känner är att man får en stabil maskin. Det funkar väldigt, väldigt bra. Det är inga sån här mikrolagg. Den går väldigt lite på fläkt. Och framförallt så alla de här blådumparna, nu är inte det jättevanligt ändå, men det är ju typ inga blådumpar alls på den här maskinen. Sen har vi ju även säkerhetsdelarna. De finns ju hela tiden med. Och det är väl kanske ingenting man ser som en användare, men vi har ju ändå Secure Core PC, vi har Microsoft Pluton och sen har vi ju pratat om de här Pro-serierna från Intel vPro och AMD Pro som lägger till ytterligare ett säkerhetslager. Och allt det här gör ju det att det är ju den bästa Windows-maskinen som finns idag. Så jag tycker det här är ju ett jätteframsteg i jämförelse med många andra generationer som har varit tillbaka. Så ja, det är jättebra jobbat för alla delar. Och det var ju ett tag sedan vi pratade om det här nu, så att nu har vi ändå, som du var inne på, nu är det många som har fått ut dem i verksamheten, börjar använda dem och ser just den här nyttan. Men det vi sa också då, det var ju det här med mjukvarorna. Och det vi pratade om då, det var ju nya funktioner i Windows 11 som kommer rullas ut helt gratis med liksom bättre prestanda, bättre liksom bild- och ljudbearbetning när du kör Teams-möten. Vi pratade om recall, vi pratade om click to do, live captions. Och vi kommer summera det i bloggen här till den här videon, så vi går inte in i detalj på det här och nu. Men nu finns ju det här. Och dessutom, det vi också pratade om senast som jag hoppas ni kommer ihåg, och att ni sedan dess har gjort ett arbete och tittat internt på de mjukvarorna ni har, det är också just att säkerhetsmjukvaror och andra produktivitetsmjukvaror skrivs om för att kunna utnyttja den här lilla rackan NPUn som vi pratade om sist. Så att det faktiskt blir mer effektivitet. För det är först där, eller först då, som det faktiskt blir en skillnad så du kan dra nytta av kraften i en riktig Copilot Plus PC då. Så vi kan skriva lite mer om det också, några exempel. Men där finns ju framförallt inom säkerhet, som du avslutar med hårdvarusäkerheten. Absolut. Den är jätteviktig fortsatt, hur applikationen utnyttjar minnet bättre. Kan fungera offline för hotdetektering och sådana saker. Så titta på de bitarna igen om ni inte har gjort det. För det händer mycket fortsatt med mjukvaran. Ja, men nu har vi ju berättat om hårdvaran, Copilot Plus-maskiner. Och nu tänkte vi gå vidare och berätta om AI-funktioner som ska köras på den här nya hårdvaran. Och ju mer vi kommer att använda AI-funktioner, desto mer kommer den här nya hårdvaran till sig rätt. Ja. Nu ska vi gå in på AI-agenter. Kan du berätta lite mer om det, Martin? Alltså det är ju så spännande, för det är verkligen nu du får ut den kraften av den här hårdvaran. Och för er som inte känner till vad menas med agenter här egentligen, men det är ju för att avlasta användarna. Att kanske mer repetitiva uppgifter, inom vissa citationstecken kanske är det tråkiga uppgifter, kan nu
Man slipper det helt enkelt. Så du kan bli mer proaktiv, du kan bli mer effektiv. Och jag tänkte ta 3 exempel egentligen. Det första, om vi tar kundtjänstmedarbetare. I dagsläget så kanske man sitter och kollar i liksom ett system för själva ärendet, så ska du felsöka eventuellt och hjälpa kunden med någonting. Du sitter i ett annat system och sen så de mer erfarna kanske kommer ihåg att men förut så löste vi på det här sättet och då kanske vi kan lösa det på det här sättet nu. Men grejen är att det tar ju en stund och här nu kommer verkligen då agenterna in. För då kan du träna en agent att då istället för att den här personen ska sitta och kolla alla de här systemen så gör agenten det. Den suger in informationen, prioriterar hur viktigt är det här. Den kanske kollar då i ett system, men det här löste vi det, eller så här löste vi det förra gången. Du kanske kan föreslå den här lösningen och kan till och med formulera ett svar till den här personen då, eller kundtjänstmedarbetaren som behöver egentligen bara kolla av att det kan stämma, ja men kanske tweaka lite grann och sen kommunicera på ett eller annat sätt till den som hade då ringt in. Vi kan ta nästa exempel som IT-tekniker. Du får felkoder från systemet någonstans, du kan sitta och övervaka en stor miljö, vilket kan vara väldigt tidskrävande. Så får du några felkoder och då vet du att ja, men förut var det här som var felet, eller du kanske inte har någon aning. Jo, men den här agenten är tränad på all historik kanske som ni har inom företaget. Kanske historiken från den tillverkaren av hårdvaran som kanske har försett dig som företag eller organisation med jo men det är ofta det här som är fel och kan då hjälpa och felsöka mycket snabbare. Vilket gör det att du som IT-tekniker eller IT-support då blir mycket mer proaktiv, kan fokusera på det som är desto viktigare än att gå och felsöka någon accesspunkt eller någonting som ibland kanske kan fela till exempel. Och till och med om ni tillåter det så kan agenten starta om tjänsten eller hårdvaran, vad det nu må vara för någonting då. Vilket gör det återigen att proaktiviteten, effektiviteten för användaren blir så mycket större. Och sen tredje exempel, så som du och jag kanske många gånger precis. jobbar lite mer som säljare, kanske får en upphandling och då har den här agenten tränats på att alla de här produkterna som vi tillverkar kan då analysera upphandlingen och ge ett första utkast. Ja, men det är de här produkterna som matchar kraven till exempel. Kanske kan formulera ett första utkast till ett svar totalt sett på upphandlingen. Jag menar, du och jag vet ju hur mycket tid det kan ta att svara på en upphandling. Det är helt otroligt. Alltså, jo, men det blir ju verkligen en assistent då på riktigt. Och som du sa alldeles nyss, hur utnyttjas hårdvaran då? Jo, för nu så kan ni ju då ladda ner, tack vare att det är en Copilot Plus PC med en kraftfullare NPU, så kan man ladda ner en större språkmodell eller flera språkmodeller som körs i datorn lokalt. Så att användaren behöver då inte vara uppkopplad alla gånger heller för den delen, för att analysen sker i datorn. Och beroende av bandbredd är inte detsamma som innan. Nej, jag tycker det här är ju fantastiskt vad snabbt den här utvecklingen har gått. Och det går väldigt fort nu. Ja, alltså Agent AI perioden av Agent AI som vi är inne i just nu, det går fort. Och vi som sitter här och funderar på liksom hårdvara, men det är ju liksom Copilot Plus är ju framtiden på PC:n. Ja, det är ju från och med i typ igår. Ja. Ja, men, vi skojade om det i första filmen där just att det har aldrig hänt så mycket som nu. Nej. Ja, det är verkligen så. Så att lär er att utnyttja hårdvaran verkligen och känner det så här, men jag vet inte hur man ska komma igång. Ja, men ni på Advania hjälper ju till att ta antingen första steget eller fortsätta och ta flera steg helt enkelt. Absolut, och vi har konsulthjälp som ni kan få för att utveckla era AI-funktioner. Sen har vi ju specialister som tar hand om hårdvarufrågor så ni kan få liksom hela livscykeln gällande AI från Advania. Och framförallt när man har då mycket eller flera agenter, antingen flera eller färre, men den informationen och datan den måste ha tillgång till. Här är det ju väldigt viktigt med säkerheten. För man kan inte bara lasta in all er känslig kunddata eller historik som jag nämnde här alldeles nyss in i en agent och tro att den sköter sig väl själv. Nej, absolut inte. Det är mycket som måste kontrolleras, begränsas, tränaren så att inte den skickar informationen någon annanstans och sådana saker. Och där hjälper ni också till med att liksom... Ja, men man måste ju vara med och sätta och det är viktigt att sätta det här ramverket tillsammans. Så vi känner att när användarna ska börja använda sin data och skapa sin AI, att ramverket är på plats och att säkerheten finns där. Ja. Absolut. Och jag menar, det vi har pratat om här nu, den sista delen framförallt, är ju också liksom
det visar verkligen på att AI inte är bara liksom något häftigt demo. Utan det här är ju på riktigt. Här får du faktiskt ut någonting på riktigt. Ja, det ska bli fantastiskt att följa den här utvecklingen. Det går ju extremt snabbt. Och det är så mycket roliga saker vi kan göra. Och så mycket hjälp vi kan få för att effektivisera vårt arbete. Ja. Så vad vill vi att de som tittar nu ska ta med sig från det här avsnittet? Ja, men du Martin har ju pratat mycket om agenter. Vi vet att det här är framtidens sätt att arbeta. Men i många kunddialoger då pratar vi mycket om hårdvaran. Vilken hårdvara ska vi köpa in? Vi är övertygade om att Copilot Plus-maskiner är ju det framtida spåret som vi ska börja med redan idag. Dels så är det ju att kunderna kommer få mycket bättre upplevelse under tiden man använder maskinen. Och sen när man använder klart sin maskin i ett senare skede, då ska ju den återbrukas och då är vi ju övertygade också om att man får ett högre värde av den hårdvaran man säljer då. Så jag tycker det är väldigt enkelt att bestämma hårdvara just idag. Så med det så tackar vi så jättemycket för idag och vill säga på återseende. Men glöm inte läsa mer i blogginlägget under och prenumerera på Advanias YouTube-kanal för att vi ses kanske snart igen. Ja, men det gör vi nog. Absolut. Det gör vi absolut. Så tack så jättemycket och ha det så gott. Tack så mycket. Hej.